Det här är en multihub från Unisync. Om du någonsin har kopplat upp din laptop till hemmakontoret så märker du snabbt att det blir en del kablar. Du har en kabel till strömmen, en kabel till skärmen, två ifall du har flera skärmar. Man har alltid mus och tangentbord, i vissa fall till och med både hörlurar och högtalare. Och det blir ganska trassligt och fult. Och sen är det ganska tråkigt att koppla in det varenda gång. Det är just det denna hubben löser med den fantastiska magen av USB-C. Med den 1 meter långa USB-C-kabeln får du totalt 9 anslutningsmöjligheter. Däribland så har du 2 HDMI-portar som stödjer både 4K och 60Hz, så du kan ha 2 väldigt högupplösta skärmar. Du har 2 USB-C-portar, 2 USB-A-portar. Sen har du även en nätverksport så att du slipper förlita dig på Wi-Fi. Och sen till sist så har du en AUX-utgång till då hörlurar eller högtalare. Till sist så sitter det en DC-port i botten av USB-C-hubben och detta är egentligen bara för att strömsätta allting. Det betyder självklart att den här även kan strömsätta din laptop. Den klarar att leverera upp till 100 watt. I mitt fall så kräver min laptop bara 45 watt och det betyder att den bara kommer ta 45 watt. Så det är helt okej att hubben är starkare än din dator. Någonting som är värt att notera är skillnaden mellan Mac och PC. I mitt fall så har jag en MacBook Air med M2-chip. Och detta betyder att med denna hubben så kan jag bara koppla upp mig till en extern skärm även om hubben i sig har 2 HDMI-portar. Detta är en begränsning i chippet i sig, i själva både M1 men också M2-chippet. Och det betyder att om jag har en hub som bara använder en USB-C-kabel så kan jag bara få ut en extern skärm. Det finns en annan Unisync-hub som är gjord specifikt för Mac. Den använder 2 USB-C-portar på datorn och då kan du få ut 2 skärmar. Men bara så att ni förstår att detta är en begränsning i chippet i sig och inte själva hubben. Sist men inte minst vill jag också slå ett slag för att Unisync är en svensk tillverkare och jag kan personligen säga att dess produkter håller mycket hög kvalitet. Har ni frågor om produkten får gärna skriva dem i kommentarerna, annars är ni varmt välkomna in online eller till butik.